Okej, okay. Nej, nej. Var inte dit? Inte jag minns fel. Hallå er på och välkomna till lite Granny. Det här är ett spel där man ska fly ut ur farmors hus. Eller alla vet vad Granny är. Men i alla fall, det här var väldigt roligt att spela in. Som ni kunde se i början så var det ganska läskigt vid vissa tillfällen. Men ja, jag slår upp det här. Så hoppas ni tycker om det. Så kan ni gärna like och prenumerera. Så enjoy! Då får vi se var vi befinner oss. Då kan vi väl plocka upp den här. Sen kanske ens rätt mot musen. Så kan vi kolla. Leave this house. Det är vad jag planerar att göra. Vi kan väl kolla här kanske. Så. Fan, kom hon ifrån! Sluta. Nej, inte acceptabelt. Vi öppnar där. Vi kan hitta... Hallå? Oh, weapon gain away! Hör du, kärring jävel. Nu ska du redan... Vi är typ knappt en minut in och redan ska du få smaka på mitt vrede. Sämst. Jag vill plocka upp dig. Snälla. Åh, jävla tjockis. Okej, vänta, då gör vi så här. Men kan du flytta på dig tjockis? Och så toppar jag. Jag glömmer att man inte kan hoppa. Men nej. Akta på dig tjockis jävel. Hallå, sluta tjockis. Så. Vi ska... Jag vet ändå lite om spelet. Eller jag vet ju en del. Men jag vet ju inte så här det nya mer. Jag tror vi ska skjuta ner den här. Och så kan vi ha en skruvmejsel. Som... Snälla. Så. Som vi kan använda här borta. Det är lite frustrerande det här, känner jag. Den är väl in här, tror jag. Let's go. Det är in här. Car key. Let's go. Det är bra. Och här kanske vi hittar... safe key, hoppas jag. Jag hoppas ju för en nyckel istället för ett item. Birdseed. Ja, det var inte så jävla bra. A part of a shotgun. Inte heller väldigt hjälpsamt. Vi får gå in här. Vi stänger efter oss. Vad har fågeln för skit att offra till oss då? Master key. Ja, jag antar att det är bra. Har hon gått upp eller ner? Hon har gått ner. Upp menar jag. Oh. Har hon gått upp eller ner så ser jag att hon har gått upp. Och så ser jag att hon har gått ner. Ja, ibland så funkar det inte allt som man vill att det ska göra. Men då tar vi och dumpar skiten där. Och sen ska vi hämta den här igen. Så över henne. Och sen drar vi och skjuter den där nere. Okej, jag har nästan alla delar till shotgunen. Det är ju ganska nice. Nu är det bara här. Frågan är nu. Kommer jag träffa? Oh, let's go! Jag träffar! Stänger ni här. Eller vänta, vi gör så här, kolla. Sådär. Och så gör vi ljud. Jävla kärring! Oh, jävlar, hon sprack. Ja. Oj. Okej. Det här är ju det där är mord. Det här var inte roligt längre. Nej. Nej, kompis. Jag är ledsen alltså. Jävlar vad ditt huvud är jobbigt. Nu är hon sten. Hon lär inte komma tillbaka tycker jag. Men det tror jag hon kommer. Frågan är nu bara. Vart ska jag nu? Tjejklätter. Om inte jag minns fel. Jag är inte bra på med skräckspel. Snälla nu. Åh, helvete. Oh my god. Hon kommer att spåna till källaren igen. Kommer hon inte det? Alltså jag... Det kom bajs. Alltså det kom bajs. Det här är inte... Det här är helt oacceptabelt, säger jag. Åh, herregud. Fan. Jag måste luta mer i köket. Så vi har ljud här. Särskilt så här. Ja, nu kommer jag ju plinga här. Men ja. Vart är hon? Här va? Ah! Oh my fucking god. Jävla kärring. Shit alltså. Herrejävlar. Code. Yes. Passcode. Vart ska jag ha det här dock? Där. Let's go, okej. Okay. Windhammer, let's go! Yes! Vi har hammaren. Och så har vi Granny, vi har farmor! Hej farmor, hej på dig också. Borsta tänderna, kärringjävel. Åh, nej.
Jag är riktigt, riktigt snabb. Och riktigt jävla smidig här. Så kan jag göra det här. Uff, vad har vi där då? Någon grej. Vi knakar lite här så att hon kommer. Knak, knak. Ja, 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 ja. Nej, det gick inte så bra det där. Fuck, okej. Okej. Oh, hammaren flög ner, det har jag respekt för. Vart ska jag ha den här nu? Jo, jag ska ha den uppe och ska jag ha den... Okej, jag vet vart jag... Oh, boken. Den ska jag ta sen. Vart är jag ens på väg med den här nu? Det är inte ens hit jag ville. Jag vet inte ens vart jag vill längre. Det här är inte bra. Snälla! Let's go. Okej, det är faktiskt bra. Tänk. Boken ska vi ha. Ja. Kärringen kommer. Det gör vi ljud här. Med den här. Jag ska... Nej, hur tänkte jag att det där skulle funka? Där är boken. Var vi boken? Så är här inne. När jag öppnar den där lilla spaken där, då kan vi sätta in. Kolla, hon bara, hon dog. Hon bara, skiter i henne. Jag vill ha min crossbow. Vart är min crossbow? Om jag tänker jättenoga nu. Vart har jag... Nej! Vart kan jag ha kastat min crossbow? I dörren kanske? Här? Nine? Där har vi ett skott. Och här ligger den. Nu ska jag skjuta vid spindeln. Hur inte hon är? Fuck, hur? Åh, jag hann precis inte klicka. Alltså det där. Kan Grannis komma upp i spindelrummet? Jag tror fan nästan inte det. Jo, kanske. Aldrig sett den i spindelrummet i alla fall. Alltså, aimet är on top på riktigt. Har vi här då? A rusty padlock key. Vart ska jag ha en rusty padlock key? Ah! I trynet på det. Är det här? Spider key! Jag har alltid undrat hur man får spider key. Hur fan fick jag... Varför ligger den här? Okej. Okay. Ja, det är... Jag klagar inte. Det kanske var något med den här slenderina grejen. Jag vet inte. Jag tror aldrig jag har varit här nere. Aj! Wrench. Pogchamp. Oj! Aj då. Åh, det är så äckligt. Åh, vad äckligt. Det är spindlar och grejer. Okej. Okay. Nej. Går inte dit. Nej. Här kan jag komma till källaren. What the fuck i hel... Vad i hela helvete är det här? Va? Spindel... Nej. Är det spindelslenderina, va? Hur kommer jag ut? Hur kan jag... Va? Vad är det här? Åh, det är där jag behöver wheelclanken. Jag får det var den som var där uppe som jag behövde grejen för. Ut här. Köttbiten, fast den behöver jag ju inte. För jag har ju redan öppnat där. Jag gillar inte det här. Det här är så nytt. Jag har aldrig sett det här förr. Och det är därför det är så jävla läskigt. Och så ska ju hon och skratta som vanligt. Ja, men hon kanske tycker att det är jävligt roligt. Här var det jag skulle ha den. Vad gör det där? Vad gör det? Nej! Men vad gör jag? Kröp in! Fan, vad ful det är. Screenshotta dig. Åh, nej. Okej.
Nej, det är inte alls okej. Jag får säga okej. Fuck. Jag behöver en padlock key. Och jag är ganska säker på att rusty padlock key inte kommer att hjälpa mig ett skit. Jag hade dock kunnat tagit mer rusty padlock key från där. För något måste jag ju... Ja, då kan jag väl få användning av köttet, antar jag. Utforska det här rummet mer, kanske. Fast jag vill inte dö här. Men bridgecranken, vart låste den upp något för mig? Det är det som är den största frågan, skulle jag säga. Vad är det där? Nej, det var bara samma. Ja, här är ett till sånt här rum. Playhouse key. Ja, den är dock lite jobbig. Dock hade jag gärna inte velat behöva göra det, men ja. Nu behöver jag hitta vart alla de där befinner sig. Och det har jag absolut ingen aning om. Här var det ett kugghjul. Så var det. Men vart är det andra kugghjulet? Ja, vart är det andra kugghjulet? Det är ju det som är frågan. Vart är det rostiga kugghjulet? Det känns som någonstans i köket. Nej! Hur kom hon? Nej! Nej! Nej, kasta ner mig för trappen. Granny, nej! Ge mig en extra dag. Vi kan prata om det här. Åh, nej. Nej! Vad ska hon göra? Oh! Hej, hej, hej. Hej du. Jävla äckel. Oh. Fast faktiskt. Alltså, hallå. Om man ska vara helt ärlig. Det gick jävligt bra. Alltså, faktiskt. Det gick ganska mycket bättre än vad jag trodde det skulle göra. Så om ni har kollat ända hit. Tack så jättemycket. Om ni har kollat ända hit. Så får ni ha en jättebra fortsatt dag eller kväll. Ja. Så ha det så bra. Hej då!